Expressen har ju deklarerat att de har uppgifter om att Stefan Löfven på den här pressträffen som utlys till 10.30 idag inte kommer att utlysa extraval. Det verkar ju faktiskt vara så och det säger mina källor också. Men egentligen det som är viktigast just nu det är att man faktiskt har en överenskommelse mellan de fyra allianspartierna, Socialdemokraterna och Miljöpartiet. De förhandlingar som man har haft nu i... Ja, tio dags tid ungefär, där har ju inte Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna fått vara med. Men det som har legat på förhandlingsbordet det har varit att hitta regler för hur ska en minoritetsregering kunna regera i det läge som vi har nu. Och med det läge som vi har nu menar jag Sverigedemokraterna. Inte att Sverigedemokraterna är just Sverigedemokraterna, utan att de någonstans ändå har utmanat de andra partierna och nästan kidnappat en hel budgetprocess genom då att ställa ultimativa krav. Och vilka olika alternativ för ett minoritetsstyre, ett fungerande utifrån det utgångspunkt som vi har just nu, finns det som du ser det? Ja det finns, det man kan göra är att man kan peta i lagstiftningen till exempel det är ju ett ganska det, det är att gå väldigt, väldigt långt jag har hemskt svårt att se att de skulle kunna presentera en sån lösning idag, utan jag tror det snarare att det är en politisk lösning man får se det vill säga en överenskommelse att man släpper igenom den här minoritetsbudgeten och också förstås jag menar det är alliansens budget som har vunnit jag kan inte tänka mig att socialdemokraterna fram till i, i, i slutet på nästa år vill regera med alliansens budget så det är klart att någonstans måste det väl bli eftergifter i den här vårbudgeten som kommer sen. Det är vad jag tror. Men vad de sen har hittat för lösning, det vet jag inte heller. För det handlar ju också om att ingen får förlora ansiktet. Nej, och då undrar man ju verkligen då vilka krav som alliansen rimligtvis har ställt för att ställa upp på det här. Absolut, och där tänker jag inte spekulera. Vi får säkert höra en del 10.30. Däremot så kan man ju fundera på varför man nu har kommit överens om det här. och Varför man inte har det här extravalet, och om det var ett misstag av Stefan Löfven att utlysa det, eller har han faktiskt eh, rent har formellt spekul... har han inte utlyst det än, utan han har bara flaggat för ja. att han kommer att göra det då. Ja, det om har ju spekulerats dagar. i det, och bland annat i hans bakgrund som gammal fackpam och det sättet som han förhandlade där. Ligger mm. det någonting i de här spekulationerna? Alltså, jag kan säga att inom alliansen så finns det en oerhört stor alltså, upprördhet nästan mot no, hur de tycker att Stefan Löfven förhandlar. De tycker att han förstår inte det politiska. Spelet, eh, och de tycker att han han och Magdalena Andersson att de tillsammans, så de har ju suttit en del förhandlingar tidigare, att de inte har förstått vad man pratar om egentligen. Och att det därför har liksom skurit sig väldigt. Så de tycker att det är stor brist på politisk erfarenhet. Men det är vad allianssidan säger. Och det är ju inte förstås det är inte så överraskande. För de, de hade, om de nu blir skulle bli val, nyval så är det ju regeringsdugligheten som ligger i potten för just alliansen. För de kan ju ändå peka på åtta år. Att man har regerat åtta år. Men sen har vi också då att inom Socialdemokraterna så finns det flera högt uppsatta i kretsen väldigt nära Stefan Löfven som säger att man hade aldrig kommit till förhandlingsbordet om han inte hade flaggat för nyval. Och att det alltså var en taktik från Stefan Löfvens sida. Mm. Eh, finns det någon poäng med att det kommer in någon och ruskar om Ja, alltså i det här läget är det mycket möjligt. Det vi har sett nu det är väldigt mycket Fredrik Reinfeldts arv. Vad är hans arv? Jo, han enade borgerligheten. Och det tror jag kommer att bli det som han kommer att minnas för. För tidigare har man alltid pratat om en splittrad borgerlighet. Mm. Även under Carl Bildts regering i, på 90-talet. Det hade vi till och med en centerledare som avgick som minister. Miljöminister Olof Johansson. Och något sånt där har man ju inte sett mm. under den här regeringsperioden. Och i och med att allianserna håller tätt så har det blivit väldigt, väldigt svårt för Löfven, som har önskat ett samarbete. och det har inte gått. Mm.